Jag bara, tjena plast, då är det han bara. Det syns att det är plast. Jag brukar inte kolla. Åh, kan du ta upp din mössa? Ja, det är så gjort i såhär titan. Alltså, ska vi sitta här? Alltså, skurken i skriven mannen. Mannen med jävla röst. Så han har en öra. Det är bara rakt här. Så är det så här hål. Jag sa ju det. Han har ett platt öra. Jag vill bara fan sitt på det eller vadå? Det är som jag och doktorn har gjort. Det är som en jävla sjuksköterska eller? Men de limmar med nagellim. Nej, men tänk om att ta bort den. Är det stängd där en del? Du rakt så här. Det är hål. Det är ett hål in i hjärnan. I hjärnan? Men nu, eller in här. Första gången. Ja. Jag vet inte. Gud vad kul. Jag brukar inte prata på den. Det är sjuan. Fett jobbigt. Har du plattat den? Va? Va? Hej, vad händer? Den? Ja. Hej du. Okej, vill ni höra hur vi låter? Nej.